Uppgift nummer 5. Kim köper en begagnad bil för 100 000 kronor. Värdet på bilen kommer att minska. I diagrammet visas hur värdet förändras om det minskar med 10% respektive 15% per år. Jag har några elever som frågar vilken av dem i den här grafen. Jag brukar säga till dem att man måste tänka att 10% kanske är saktare än 15. Så den här måste vara 10% och den här är 15%. Okej, frågan är vilket är värdet efter 3 år enligt diagrammet. Så här är 3 år. Och det skulle titta på 15%, så här är det. Så jag skulle skriva här cirka 60 000. Okej. Ska vi titta på B. Ungefär hur mycket längre tid krävs för att värdet ska halveras när den procentuella minskningen är 10% istället för 15%. Så halveras från 100 till 50, här är vi. Som jag följer den här grafen då. Så har vi den punkten och den punkten. Så ungefär ju 4,25 där. Eller 4,5. Och den här är 6,5. Så jag skulle skriva här cirka 2,5 år. Alltså 4,25. Den här är 6,75 till exempel. Så 6,75. Så det här med 4,25. Då blir det 2,5 år.